Jag ska lösa med hjälp av lämplig metod och då använder jag nollpunktsmetoden. Ger då följande att då är ju någon av de här parenteserna 0 när alltihop blir 0. Alltså jag undersöker roten ur 5 adderat med x ska vara lika med 0. Alltså min första lösning får jag när x är lika med minus roten ur 5. Och den andra lösningen får jag när x minus roten ur 7 är lika med 0. Alltså x är lika med roten ur 7. Där har jag min andra lösning, min andra rot. Så svar, första roten, minus roten ur 5, andra roten, roten ur 7.